lights out, lying in your arms, and these feelings start to change. One look into your eyes, and I'm floating far away. I've never been here before. Jag vill säga, ja. Jag hatar vintern! Det är så kallt där i bussen. Jag vet inte, jag ser inte härifrån. Du har glasögon. Nej, du har inte glasögon. Du har linser. Det är inte det. Oh my god. Det är så kallt. Mina händer dör. Vi är på väg in till Vegomässan i alla fall. Där jag ska bli intervjuad på scen och prata lite om veganism och om min YouTube-kanal. Tror jag. I guess. Då ska vi smaka på lite smakprov. Gott, gott, gott. Massa smaker, saker. Jag måste lägga ner kameran nu. Ja, och jag måste stoppa in mina händer för att jag fryser. Vi är här på mässan nu. Kolla vem jag hittar. Vem fan är det här? Det där, det är ju jag. Vi har äntligen kommit fram nu och är backstage. Alltså de har såna här fina, vad heter det, speglar med lampor. Man blir så himla vacker i de här. Så vi har hängt av oss här. Och sen så här så kan man ta lite mackor och sånt. Men jag tror att vi ska väl gå upp och kika lite. Jag vill smaka på massa saker. Jag vill typ äta allt som finns. Let's go! Yes. Hälsas köks nya falafel med rödbeta. Smakar den? Den smakar falafel med rödbeta. Ja. Smakar på den här. Absolut. Jag åt, var jättegott. Man hittar ju dina recept. Oh my god. Ja. Jag vill äta upp hela. Mamma, du måste smaka på den här. Nu har vi gott. Jag tror vi har gott. Runt hela mässan nästan. Så nu sitter vi och tar det lite lugnt. Jag ska till scenen om 40 minuter tror jag, eller någon sån. Så vi sitter och fikar lite. Vi har köpt en vegansk, vad heter det, biskvi. Första tuggan. Så god. Säg att det går. Jag har träffat några. Nu står jag här. Kolla vilken fin bakgrund. Jag ska upp om typ en kvart tror jag. Jag är jättenervös. Jag har fått bli fast mot inför människor. Men det ska bli kul. Här kommer hon. Hon är en av YouTubes härskare. Det här var djurrättsrörelsen härskare. Så har vi nu härskaren över hela fucking YouTube. Här kommer hon, Noah Murderous! Hej. Välkomna. Tack så mycket. Nu är du en förebild för en massa unga människor. Hur förvaltar du det? Jag
har ju alltid använt det på ett positivt sätt, kan jag säga. Alltså sen jag blev vlogg så har jag alltid velat påverka människor på ett bra sätt. Jag vill att när folk kollar på mina klipp så ska de känna glädje, bli glada, bli på bättre humör om man har en dålig dag. Jag pratar som sagt väldigt mycket om nätverksmobbning och veganism på min kanal just för att jag har så många jag kan nå ut till och inspirera. Så jag vill verkligen använda det. Från Vegomässan i alla fall. Och vi har köpt så jäkla mycket. Eller det är typ jag som har köpt. Ja, du var. Du fick en parmesanost. Om du skulle vilja att jag gör en haul på allt det jag köpt idag, så klicka här. Svara i pollen, ja eller nej. Så ser vi. Blir det nej? Ja, men då gör jag väl ingen. Blir det ja? Ja, men då gör jag väl en. Det är trevligt. Jag kan visa en sak jag köpte. Det här är egentligen för de yngre barnen, för att vara med i Rädda djurklubben, tror jag den heter. Jag köpte en gris. Ett grispinn. Det här är en Aspergerpinn för min brorsa. Det är en gris. Nu är vi äntligen hemma igen. Alltså jag har haft så kul idag. Jag har smakat på så mycket veganska produkter och mat. Och när jag var på eventet, det var verkligen så här: I'm in heaven. Jag åt mig mätt på typ allt. Och man fick smaka choklad och mat. Och det var godis. Allt fanns. Jag har faktiskt köpt 4 kassar fyllda med mat. Oj, hallå, här är jag. Jag ska faktiskt börja skala potatis, så ska jag och mamma göra lite middag. Klockan är faktiskt, okej, klockan är bara 5:15, men vi är jättehungriga ändå.